Well, proof, Charlie. So you can see anything. Datamåttställaren startar i alla fall. Då ska vi kunna köra den tillbaka med hastigheten. Ja, hastigheten var på noll så. Det ser bra ut med kedjan, va? Ska sätta på kedjeskyddet där sedan. Se var den stannar när vi tar den bakåt här. Den slängs bryter. Kommer den snart ut än. Här kommer den och då stannar den. Slår den gränsläggsbrytan. Och nu står det här att 102 står det här nu. Och då om vi tittar här så är det samma där. Inte helt lätt. Och det är verkligen samma, men man måste tänka på hur man står där. Det är inte riktigt ögonhöjd. Alltså, det är inte helt lätt, för det är ju lätt att hålla ögonen lite så här. Så man måste tänka på att man verkligen håller sig rätt. Men det ser ut att stämma. Prova att höja här då. Eller kan man sänka? Nej, sänka går inte. Där är den i topp. 87,3. Ja, det kan säkert stämma. Om jag tittar på hur skuggan slår därifrån lampan så borde det stämma. Den. Så. Och så har vi roller move. Det måste vara guiden där, va? Stämmer ju. Och så vatten, det är vattenventilen elektriskt så att den känner av när man kör igång sågen. Jag ska inte köra igång sågen för jag har inte spänt upp den här än. Man måste spänna upp den till 220 bar. Ska man verkligen upp så mycket så? 220 bar. Det är det som står här i alla fall. Att det ska... Är det inte det som är max? Det är lite dåligt att komma åt. Vänta, jag kan höja huvudet lite. Det är inte så att... Alltså... Har du sett att det ska vara? Ja, jag har för mig att det... Ja, den blir ju spänd alltså. Ja, vi får kolla i bruksanvisningen lite noggrannare. Vänta, men jag kör igång själva sågmotorn. Jag har kollat. Quick return. Ska vi köra fram den lite och testa. Forward. Sätter vi på lite hastighet. Forward. Det är skyddet till kedjemakning där. Jag ville bara se att det såg rätt ut innan jag satte på det. Att jag hade fått
För man kan ställa själva kedjan här lite i sidled. Så att det stämde någorlunda så att det löpte bra på hjul. Nu trycker jag på quick return här så får vi se vad som händer. Ingenting. Måste man ha den i. Det kanske, jag har inte läst på, men det kanske är så att det har med den att göra. Ja, det har det nog. Man måste ha säkert inprogrammerat så att man kan köra tillbaka. Att den vet hur, att den går upp ovanför virket. Och så har vi ampermetern för sågmotorn här. Också när vi drar igång den. Men om jag bara, eller jag kan köra fram den förresten. Så testar vi de hydrauliska funktionerna. Anhåll, då borde de komma upp längst ut. Gör de inte, för man måste starta hydraulpumpen här först uppe på. Blir jag nyfiken, kan jag stänga av den? Då har jag stängt av den datorn. Kan jag köra pumpen ändå? Nej. Så det är en huvudbrytare för alltihopa. Vet vi det? Och så är det nödstopp. Lite längre där och kedjan är, böjer sig lite där åt. Jag tror det var det som lät. Ja, det är det. Den kedjan går, trycker lite på den där. Ska vi se nästa funktion. Topplift, det måste vara den taggiga rullen. Fel håll kanske? Ja. Topprull. Det var ju roligt att stå rull på, som på svenska. Och det är nog den rull, taggiga rullen. Ja, som jag kan köra fram och tillbaka där då. Så det var väl norskan du läste på så att det var inte så. Jaha, det var det norska. Ja, det var, nej men topp. Lofter, ja det kanske an. Ja, den tredje är norska. Okej, norska. Vad står det här nu? Klämme upp ner. Då har vi den där, ja. Fel håll. Nästa är logge, det är samma. Jag tror jag att jag håller på. Stockvändaren. Då är det egentligen bara sågmotorn. Bara sågmotorn kvar och att kolla in den här så att man har koll på hur den fungerar. Det var ju en egen liten manual på den. Så den får vi titta i. Men på med det här skyddet för kedjan till automatmatningen.
Mm.